Tar man mitten på 60-talet till exempel, då hade vi tvåtaktsmotorer och jag älskar ju den motortypen, tycker den är nostalgisk och rolig på alla sätt och vis. Men den drog mycket bensin och släppte ut mycket oförbrända oljor i avgaserna och kunderna accepterade inte det helt enkelt. Vad hände då? Då var man tvungen att göra någonting, att sätta in en annan typ av motor, den mer konventionella fyrtaktsmotorn. Och det är ju en historia i sig. Ja. Men det ska inte jag berätta. Nej. Jag är mycket bättre att ta en kille som var med och gjorde det. Ja. Olle Granlund. Som var med och jobbade i detta mycket speciella projekt. I need to see a little bit of love before I'll be found. 'Cause I got roots to hold me down. Hej, Patrik. Olle heter jag. Trevligt. Alltså för att övergången från tvåtakt till fyrtakt, det betyder väl allt för Saab? Ja, har man facit i hand så ser man det. Försäljningen rasar 10% varje år och det var kris på företaget alltså. Men du blev väl anställd för att utveckla fyrtaktsmotorn för Saab? Ja. Jag blev uppkallad till Melle en onsdag tror jag det var. Och då sa han bara att nu ska du veta att du ska åka till Köln och hämta 5 motorer, V4-motorer. Och de ska du köra upp till Kristinehamn, för där ska vi jobba med installationen av motorn. Och så lämnade han över en lapp till mig och så sa han, de här 7 personerna, de känner till detta inom hela företaget, inklusive styrelse och allihop. Men vänta, det var 7 personer på hela Saab som visste detta, inte ens ledningen? Nej. Men sen hade han egentligen var det lite överambitiös, men han hyrde av Kristinehamns stad ett hus inne i skogen. Så vi tog över den och snyggade till och så satt vi där ute. Det skulle göras ritningar och verkstadböcker och handböcker till bilar och så. Det skulle vara klart. Ni tog en motor som egentligen inte var byggd för Saab, 7 personer, och anpassade den och gjorde så att det funkar alltså? Ja, det kan du göra. Men när ni väl kom till ledningen och sa, nu har vi gjort en fyrtaktsmotor. Vad sa de då? Melde var ju helt övertygad, men då fanns det en som hette Tryggve Holm som var vd för Saab. Han sa aldrig, det skulle vara 2-taktare också. Ja. Och det nöjde ju inte Melde med det beskedet. Utan han åkte upp och pratade med Wallenberg. Sonen Wallenberg. Ja. Men han gick förbi ledningen och upp till ägarna då? Ja. Aha, okej, ja. Och han förstod efter att prata med Melle då och sa att vi ska köra igång. Så då gick han till sin far som i sin tur pratade med den här Holm. Ja. Och då var det ju order från högsta nivå. Okay. Största var aktieägaren måste ju bestämma. Ja, men det är väl klart. Ja, självklart. Ja, det är en fantastisk historia, verkligen helt otroligt. Tusen tack för att du ställde upp och berättade den här spännande. Ja, det kan vara roligt att det är flera människor som var rädda på lite verklighet. Vägsalt, någonting som vi definitivt inte gillar på Saabs bilmuseum. Det här är ju en del av modern vinterväghållning och hålla vägbanan ren. Men det har också en väldigt stor nackdel. Det får våra älskade Saabar att rosta. Och när tvättar vi bilen som mest? På sommaren. Och på sommaren så är det ju så att då finns det ju ingen vägsalt på vägarna och vi putsar på det med dammen. Men det är på vintern som ni ska tvätta er Saab. Och då ska ni kanske inte lägga ner så mycket jobb på själva ytan utan spola i hjulhusen fram och bak, spola underredet med mycket vatten, spola in i kylar och liknande så det här saltet försvinner. Det gör en väldig skillnad på bilen i det långa loppet.